Alltså jag kan bara säga så här, skål. Och nu är det alltså vaniljkvarg, havremjölk, mango och jag brukar även i banan. Den är suverän den här, men nu blev det bara mango för bananen, den var gammal kan jag säga. Så bra. Så bra. Och jag har bara en sak att säga. Och det är välkomna till en ny jävla vlogg. Oj, någon var snabb här. Någon var snabb. Ja. Benny. Alltså jag kan säga så här. Nu har jag suttit här, ätit upp druckit upp den här smoothien. Och så sa jag till John bara, John, klockan är, vad är klockan John? 08:26. Ska vi ligga lite snabbt? Jag möter om 5 minuter. Ja, nu får man börja tjata efter kuk också. Fick igår. Höggravid och tjatar. Dagen innan det. Alltså jag verkligen börjar bli så, jag är så van att John bara, ja varför inte? Men när han väl då säger så här, nej alltså jag hinner inte det nu, då är jag verkligen så här, alltså, så jag ska bara tjata efter kuk nu John. Är det dit vårt jävla förhållande på vägen eller? Stay safe. Stay safe? Ja, då kanske det är jag som borde lämna det här förhållandet faktiskt. Ni fattar. Ni fattar. Men nu ska jag faktiskt sticka iväg till barnmorskan. Och som ni förstår så är jag absolut inte sminkad. Alltså det går inte längre. Jag kan inte gå till barnmorskan och se ut så där. Hon kommer ju verkligen tänka så här, hjälp, vad hände? Snarare kanske hon tänker så nu. Hon bara, hjälp, vad hände? Eller hur John? Vi alla undrar. Vi alla undrar. Han bara, du ser inte ut så när vi träffades. Jag vet älskling, men vet du älskling? Du gillar väl mig som jag är? Nej. 100%. Oj, hjälp. Okej, hjälp. Hur som helst, nu ska jag som sagt till barnmorskan. Vi ska kolla nu om hon har fixerat sig. Vilket jag har fått för mig typ kan göra lite ont. För hon ska ju typ så här klämma och känna på magen typ. Jag vet inte riktigt hur det funkar. Men det ska vi göra. Jag älskar att gå till Sara för att jag sitter ju alltid och pratar med Sara bara som att hon är en polare till mig. Och hon känner nog alltid bara så här, ja du kan gå nu, vi har mätt färdigt. Men hur som helst, det ska vi göra. Sen går vi hem, då tänker jag att jag gör en ordning. För då måste jag bli lite snygg för jag ska podda idag. Bara en sån sak. Och sen får vi helt enkelt se vad vi ska göra idag. Jag har faktiskt inte så mycket planer. Mer än att, John! Vi ska ut och äta ikväll! På Raw älskling! Jag kan säga så här, vi går till Raw. Alltså jag tror att vi är där typ 3 gånger i veckan. Alltså det är alltså en sushi och typ grillrestaurang på Rörstrandsgatan. Och jag var där för några år sedan och då var det så här, ja men det var gott, liksom inget speciellt. Sen började jag gå dit. Jag vet inte om de har bytt meny eller någonting, men alltså den här menyn, helt otrolig. Alltså går ni till Raw så måste ni äta deras räknegiris. Det är liksom, jag lägger in en bild här. De här räknegirisarna är liksom friterad räka på liksom som sushi med sweet chili sås. Alltså de är helt otroliga, alltså helt otroliga. Vi måste äta deras stora räkor. Ja men deras grillade räkor är också goda. Men också deras laxnigiris är otroliga. Alltså de smälter i mun som smör på riktigt nu. De är otroliga också. Allt där är otroligt. Här är konvären, skitgoda. Men det är så mycket som är gott där. Så det ska vi göra ikväll, vi ska ha date night. Har du förstått det älskling? 100%. Ja, det är jag som styr dejterna, precis som vanligt. Det är jag som styr dejterna. Älskling ska gå till Raw ikväll. Ja, gärna faktiskt. Toppen, då säger vi så. Men nu ska jag bara dricka upp, borsta tänderna och sen går vi mot Sara, barnmorskan. Åh herregud, jag som tänkte ta en härlig solig promenad på morgonen. Nej, det blev inget av det för jag satt framför Nyhetsmorgon. Herregud. Medan vi går mot taxi nu så vill jag bara säga det att en grej jag verkligen kan konstatera nu när jag nu är i vecka 34, det är att jag kommer så sakna att vara gravid. Alltså jag har älskat att vara gravid. Men jag har ju också haft en extremt bra graviditet. Jag har inte haft något ont någonstans. Jag har inte mått illa. Jag har verkligen haft en toppen graviditet liksom. Förutom min halsbränna, och den har varit hemsk kan jag säga. Den har verkligen varit fruktansvärd. Men förutom det så har den här graviditeten varit så jävla mysig. Jag har älskat att känna hennes små sparkar. Jag börjar älska det ännu mer nu för vi börjar få mer och mer connection. För att hon blir starkare och starkare. Hejsan! Jag berättar mer snart. Fan, nu när jag skulle skippa sminket för att vara den här vuxna personen så är jag istället 5 minuter sen. Och herregud, stackars Sara. Inget smink med 5 minuter sen. Jag vet inte vad som är värst. Öppna dörren för fan.
Hej, är Sara här? Sara är sjuk. Nej! Du får träffa mig. Jaha! Ja. Vi ska inte lämna dig. Nej men gud. Jag bara, åh nej, jag trodde hon hade hunnit gå för att jag var sen. Åh herregud. Ja men gud. Då får vi hoppa in lite för varandra. Ja, det är ingen fara. Jo men jag mår super. Som vanligt i den här graviditeten. Alltså jag kommer verkligen sakna att vara gravid. Ja, det är väl en härlig Ja, känsla. det kanske inte är många som känner så. Men Olika. ja, nej jag kommer sakna det här verkligen. Men nej men jag mår super. Bara hela tiden rör hon sig. Vad bra. Och starkt börjar det bli nu. Du bara ja. Men det Den är ju större. ändå. Ja men nu börjar man verkligen liksom se henne hela tiden hålla på att röra sig. Så absolut. Ja, toppen. Rörelsen är som vanligt. Bra. Det som är ganska vanligt nu omkring den här veckan, Ja. det är att rörelserna förändras i karaktär. Hur tänker du då? Alltså att det tidigare kanske har varit mer sparkar och slag. Ja. Och nu kan det vara så att det börjar bli mer svepande rörelser, stora rörelser, att det inte är lika tydliga ut. Nej men det skulle jag nog säga att det är. Alltså svepande så. Ja. Men det är fortfarande att jag känner att så här petar det ut ett ben liksom då och då. Ja. Och det här säger vi bara för att veta om att det är helt normalt och helt okej att det ändrar typ av Okej. rörelser. Så Ja. får det förändras. Men det ska fortfarande inte minska. Nej. Förstår du vad jag menar? Men det har det verkligen inte. Tvärtom, snarare ökat. Ja, härligt. Jaha. När ska vi skriva det här förlossningsbrevet? Det brukar man göra vecka 35 eller vecka 37. Skriver vi det ihop då? Ja, du och Sara skriver det. Så det är där jag skriver, ge mig allt ni har. Det kan vara så att du skriver allt du har. Det Ja. jag också är till för är att vi ska kunna skriva så här, frisk normal graviditet. Okej, Eller hypotyreos behandlad. jag fattar. Sådana saker. Ja, För det kan vara saker där som de behöver göra extra kontroller för. Eller Jag planera fattar. för. då gör vi så. Ja. Kan du säga ungefär när du tror att jag föder? Om du tänker på storleken. Nej. Nej. Du, mitt hål i naveln börjar bli väldigt Ja, brett. det blir lite uttänkt. Ja. Och mörkt. Är det för att det är smutsigt här i eller? Det blir det liksom som en liten mörk fläck här. Så huden är ju lite sådär, den är lite olika. Sen kan man ju få den här. Ja, randen. Ja, jag vet. Så. Ska vi kissa på stickan? Hej! Ja men du, jag mår utmärkt vet du. Nej men jag vet. Jag vet, den har blivit så stor nu. Men fin. Du bara, men gud. Så, nu ska vi bara kissa va? Luktar sparris från igår. Så, då var det gjort. Här var den. Lilla kissstickan. Ja, visst. Så. Den ser alldeles utmärkt ut. Ingen socker och ingen protein. Ja men gud vad bra. Ja. Kan du slå ner på britsen? Ja, du får jag fråga, är det nu vi ska kolla om hon är fixerad? Ja, vi ska känna det. Kommer det göra ont? Det brukar inte vara så bekvämt. Åh nej, Men det ska hjälp. inte vara smärtsamt. Hjälp. Fick Hinsa ha varnat mig för det här? Är det så? Nej, men hon sa inte att det gjorde ont, men hon sa så här, det är lite obehagligt. Alltså för det är ju, jag behöver ju liksom komma ner en liten bit. Ja, men Liksom tafsa på under du. magen. Ja. Tror vi att hon är fixerad verkligen? För hon håller på och svänger om som Men fan. det är både det och det är bra för oss att veta. Men det som är allra viktigast att veta är vad känner vi neråt? Är det huvud eller är det något annat? Vi vill ju helst att det ska vara huvud ner. Ja. Man kan ju föda vaginalt om det är rumpa. Men det får inte vara fot till Nej. exempel. Eller något sånt där. Du vet att mamma kunde inte föda vaginalt. För vi fixerar oss aldrig. Nej men det är inte ett hinder för att föda vaginalt. Nej okej. Ja. Man kan föda. Men hon var för trång i bäckenet så vi kunde inte fixera Ja, oss. så kan det vara. Ja. Mm. Det är jätteovanligt Ja, att man är det. Men det händer ibland. mamma då. Men det är några få som Ja, är det. men kör du. Ja, är det okej att jag börjar? Ja, gud, Nu har jag lite ja. kalla händer. Nu Ja, börjar det är jag verkligen okej. Hjälp! Nej, jag skämtar. känna. Inte där än. Nej. Och så andas du ut tungt. Snyggt. Och så känner jag ner nu. Det här gjorde inte ont. Nej, men det är ont. Det är snarare att du nyper mig lite i huden. Ja. Jag tycker att det känns som huvud ner. Ja, Jag tycker inte att det känns fixerat. fan. Men det är inte konstigt i den här veckan. Nej, Den okej. här veckan brukar man inte vara fixerad. Nej, okej.
Du är mina bruna spraytantrosor du ser. Så det är inte något bajs på dem om du ser dem. Precis det jag stod och tänkte på. Du bara usch vad äcklig. Det är många sådana tankar man har. Jag kände jag måste förklara de här trosorna. Det är okej. Då är det till 32. Jag låter alldeles utmärkt. Jättefint. Galopperande häst. Eller hur? Får jag se den där lilla kurvan hon ligger på nu? Vi sparar här. Såg du att jag hade ett svart hårstrå vid min navel? Det kanske du inte heller tänkte på. Nej, jag har fått ett svart litet hårstrå här under graviditeten. Och det är så härligt att pilla på för det är sån där hårt hårstrå. Så hon har faktiskt gått ner. Eller gått ner för jag trodde först att här började hon gå upp liksom lite. Så nu ligger hon på kurvan igen. Ja, barn. Det här. Absolut. Så, nu är jag... Nej men gud, nu åkte dörren på mig här. Nu är jag alltså klar hos barnmorskan. Som sagt, min favorit Sara var ju sjuk idag. Men jag träffade en annan som var jättetrevlig. Jag säger bara en sak och det är A-barn. A-barn är vad hon är. Men jag skulle bara följa upp med det jag snackade om innan. Det här med att jag kommer sakna att vara gravid. Alltså jag har älskat att vara gravid. Men vet ni varför jag har älskat det? För allt är okej när du är gravid. Alltså du vet, du är lite trött. Men gå och lägg dig, du är gravid. Eller om vi hälsar på syrran. Ni tar vår säng för att du är gravid. Eller jag vill ta 3 extra glasspauser. Men det är självklart du är gravid. Allt är okej när man är gravid. Jag älskar det här livet. Men också just den här känslan över att man får känna sitt barn liksom på det sättet. Lära känna sitt barn på det sättet. Det har varit så alltså, otroligt mysigt och men helt fantastiskt faktiskt. Nej, jag kommer sakna det här jättemycket. Men nu ska jag faktiskt bara snabbt gå och möta upp Kinsa. För vi ska gå och vaccinera oss mot kikhosta. Just för att barnet ska få liksom antikroppar innan hon föds. Och sen tänkte jag gå hem, sminka mig och sen åker vi och poddar. Men innan podd blir det alltså vaccin. Viktigt. Vänster gärna. Vänster. Ja. Jag brukar faktiskt ha väldigt bra blodkärl. Så det är nog bra, bra för dig att öva på mig. Upp i armen som vi ger det. Ja men gud, just det. Åh fy fan vad obehagligt. Okej, då kör vi. Kommer ett stick. Oj. Du, det där gjorde du bra faktiskt. Jag behöver inget plåster. Är du säker? Ja, Det kommer en liten droppe. Ja, men det är lugnt. Det är så jobbigt. Jag tycker det gör ont att ta bort det där plåstret sen. Okej. Jag var lite ritt. Så, vi slänger den då. Ja, okej. Tusen tack. Tackar. Grymt jobbat. Detsamma. Och lycka till. Hej då. Jag åter hemma igen och nej, men jag kände ju bara så här, jag kan inte gå till barnmorskan ännu en gång med full makeat ansikte. Hon kommer ju snart anmäla mig till SOS eller något. Nej men ni fattar. Men nu har jag i alla fall sminkat mig och innan vi går vidare och poddar, för att det ska vi verkligen göra, vi har så mycket att prata om i den här podden kan jag säga. Så vill jag bara visa att jag har nya smycken. För den här delen är i betalt samarbete tillsammans med Edblad. Och jag kan verkligen säga så här, det finns nog ingen kod ni efterfrågar så mycket som mina koder hos Edblad. Alltså jag tror att jag får frågor minst 10 gånger per dag. Alltså verkligen per dag. Om så här, när kommer nästa kod från Edblad? Och nu är den här och min kod Klara20 ger er just nu 20% rabatt på allt på hemsidan och deras fysiska butiker. Och den här koden gäller till den 23 april. Och jag kan säga så här, passa verkligen på nu. De har fått in så mycket fint. Och jag kommer visa upp några nya favoriter här och även gamla favoriter. Så passa på nu om ni vill vara snabba, för det brukar sälja slut snabbt när ni drar igång. Allt är länkat i beskrivningen precis som vanligt. Så nu kör vi igång och det jag vill visa först är mina örhängen. Och det här är ju verkligen mina gamla favoriter. De här örhängena älskar ju jag. Jag har visat upp dem för kanske 1-2 år sedan och då var de lite grövre i modellen och de finns fortfarande kvar, älskar dem också. Men nu finns det även den här lite nättare modellen som den här är. Och jag tycker att de är så fina. De finns i 3 olika storlekar, så det finns alltså en storlek som är större än den här. Just till vardags tycker jag att de här är perfekta, för de syns inte för mycket, de tar inte för mycket plats, men de ändå syns. Makes that sense? Ja, jag tror det. Men det finns alltså en storlek större som jag ska visa er, och det är alltså dessa.
Så de är inte jättemycket större, men om ni ser dem bredvid så kommer ni se liksom att de är lite större. Så det finns 3 olika storlekar att välja på, och jag kan tycka att de här 3 storlekarna är bara en must have i er garderob. För att ni kommer ha så mycket användning för dem, och de här örringarna funkar verkligen till allt. Men jag kommer faktiskt inte välja att ha på mig de här idag, för de här har jag jämt på mig, och jag har fått ett par nya favoriter som Edblad har fått in som jag kommer visa alldeles strax. Innan jag visar det så vill jag bara visa mitt halsband som är helt fantastiskt. Jag valde att köra på en väldigt enkel kedja i storlek 42. Det finns ju både 42, 46 och 50. Så det är lite hur tight ni vill och nära ni vill ha den halsen helt enkelt. Men det här är storlek 42, och sen valde jag till 3 belocker, och jag tycker de här är så fina. Ett J för, ja, ni kan ju gissa, tonåringen John. Ett hjärta för, ja, ni kan väl gissa, tonåringen John. Ja, men precis. Och tjejen i magen. Och sen även en måne. Nu ska vi visa er. Där ser ni den. Jag tycker att den också är så fin. Och varför jag älskar de här liksom halsbanden är för att ni kan verkligen skapa det här personliga halsbandet. Ni kan liksom designa ett eget halsband. Och man kan verkligen så här, ska man ge bort något i present, eller student, eller liksom skolavslutning, eller någon som fyller år, eller bara att ni vill unna er själva, så tycker jag de här halsbanden är så roliga. För då kan ni verkligen skapa det här personliga halsbandet till just den personen, vilket jag tycker är väldigt kul. Och jag älskar att de har fått in bokstäver, för jag tycker att det är jättefint. Men nu ska jag inte prata mer om det här halsbandet, utan nu ska jag visa ett par nya örhängen som jag tror att ni också kommer älska. Och dessa örhängen ser ut, är ni redo? Är ni redo? För jag tror typ inte ni är det. Alltså de är så jävla snygga. Det är de här. Kolla nu på de här örhängena. Och de här örhängena tycker jag är lika fina till vardag som på fest. Alltså jag tycker att de är super fina. De ser verkligen så här eleganta ut och superfina. Och till de här har jag valt att faktiskt välja några ringar som jag tyckte blev extra fina till de här. Och jag älskar den här ringen. Jag tycker att den blev så fin till dessa örhängen. Men alltså, ser ni själva hur bra det här matchar tillsammans? Så fint. Sen har jag även valt att lägga en liten sån här tvinnad ring över, för jag tycker att det är väldigt fint. Och sen de här som jag alltid har på mig, som är bara liksom stenar på runt hela. Och enkla men väldigt eleganta och snygga. Och sen på andra handen har jag valt att ha en stor som också matchar örhängena väldigt fint. Älskar. Innan vi går iväg till podden så vill jag också bara visa mina nya armband som jag tycker är så här våriga och fina. Och det är framförallt det här. Alltså kolla det här med färgstenarna. Jag tycker att de här är så fina. Här är den här tvinnade som är väldigt nätt i modellen. Och det finns även ett matchande halsband till som jag tycker är väldigt fint. Men jag kunde inte motstå det här armbandet. Och vet ni vad det bästa är? Det här armbandet har även matchande örhängen som jag ska visa nu. Alltså ser ni hur fina? Våriga, snygga, fina färger. Det är liksom lila, blå, rosa, gul och grön i typ så här pastellfärger. Och som ni vet så gillar jag att ha liksom en lite större, en lite mindre, och de finns självklart även i 2 storlekar. Okej hörni, nu kommer jag sticka iväg och podda, för nu är jag faktiskt lite sen så det måste jag göra. Men jag kommer visa upp, precis som vanligt när jag visar Edblad, så kommer jag även visa upp en kvällslook ikväll som jag tycker är så elegant, lyxig och snygg. Så håll ut hela vloggen om ni vill se även kvällslooken. Men alltså de här nya liksom modellerna och allting, alltså det är så mycket fint. Men Klara 20 nu, koden gäller i Edblads fysiska egna butiker och på deras hemsida. Så passa verkligen på nu, för koden gäller bara till den 23 april. Så var snabba om ni också vill haffa någonting vårigt, fint och fint i sommaren. Fint och fint och fint och fint. Ni fattar. Nu måste jag verkligen sticka iväg och podda, för nu börjar jag bli skitsen. Så nu går vi ditåt. Nu är jag sen. Och jag måste även hinna springa in på Holy Greens och köpa en jävla asiatisk räksallad, så jag får äta någonting den här jävla dagen. Vad länge sedan nu det var frukost. Herregud. Jag springer. Jag fan i min taxi. Nu ska vi se. Ja, den har inte kommit i alla fall än, för den står helt jävla stilla. Och då brukar jag alltid skriva så här: var är du? Det står att du är 0 minuter. 0 minuter ifrån mig står att han är, men han är absolut inte här. Men är det han som står där borta? Vad gör han där? Men nu är vi tillbaka till det här. Kommer ni ihåg den här vloggen där jag sa att så här, vad gör mina taxichaufförer 50 meter bort från mig? Alltså kolla, där borta står den och blinkar. Alltså nu, jag börjar tappa det.
Nej, men det kan jag säga. Jag börjar tappa det. Nu känner jag så här. Varför stannar du utanför 10 nummer tidigare än där jag bor? Nu tar de här gravidhormonerna över. Det ska jag säga till dig. Det ska jag även säga till honom. Det ska gudarna veta. Hallå? Jag bor där borta. Men kolla, det stryker lägga här. Förlåt? Det visar här. Ja, men vilket nummer står det? Ja, skitsamma, nu är jag här i alla fall. Välkommen. Ja, tack. GPSen visar fel. Ja, det är ingen fara. Så kaxig var jag när jag väl kom in. Så nu ska jag också bara gå in på Holy Green, köpa en liten sallad och sen går vi alltså upp till Acast. Herregud, och den här halsbrännan, återigen, den äter upp mig. Alltså, den är fan hemsk. Jag känner att den är på väg upp nu och det ska inte komma upp någonting mer här. Snälla, det var verkligen rush hour inne på Holy Greens. Det var värsta jävla kön. Så nu är vi ännu mer sena. Nej men gud! Hej! Gud, nu sprang jag precis på en från FBoy-inspelningen i produktionen. Ja, inte John, men en annan som var i produktionen. John var ju faktiskt deltagare, det får vi faktiskt inte glömma. Men nu springer vi mot Acast och Alice för att äta lunch, ha lite poddmöte och sen ska vi alltså podda. Men vill ni veta något sjukt? Vi har alltså bara hunnit släppa 2 avsnitt av vår podd Vad fan hände? Och ni måste gå in och följa vår Instagram Vad fan hände-podden. För att där får ni följa allt smaskigt, allt ofiltrerat, men allt helt enkelt. Men kan ni förstå, vi har bara sett 2 avsnitt. Och vi ligger alltså både etta på Spotify-listan och etta på den här poddappen. Så jävla sjukt, så jävla sjukt. Och vi är över 100 unika lyssnare per avsnitt redan. Nej men alltså det här är så kul. Så jag är så tacksam. Så jag tackar er alla för att ni lyssnar och ger oss så mycket kärlek. Så kul. Men nu ska jag sluta prata och springa in i studion. Äntligen här. Eller inte framme än, men nu är vi i alla fall i hissen. Det är alltid något. Det börjar bli tungt att gå nu med magen alltså. Jag börjar verkligen känna det, att jag börjar verkligen bli andfådd. Fan så jävla illa. Nej. Åh herregud, det är en hund alltså. Nu händer det mycket grejer. Nej men alltså så kul. Jättekul. Eller vi visste ju det såklart. Vi visste att det skulle bli en succé. Skitkul. Hallå snäckan. Nej men gud, vi har så mycket att prata om. Lilla hjärtat. Lilla, älskade vän. Älskade vän. Älskade vän, älskling. Hej Amanda. Kul att ses. Snyggt det. Tycker du det? Ja, det ser lite rockig ut till och med. Oj. Ja. Vet du vad, det är min nya. Gud. Vi har så mycket att prata om i det här avsnittet kan jag säga. Alltså Alice har blivit en helt ny person och jag och John har också haft några kriser som vi kan prata om. Ja. Hej Freddy. Jag sparar det. Hopp. Ännu en dag i studion. Ännu en dag på jobbet Alice. Älskar mitt jobb. Ja, jag älskar mitt jobb med faktiskt. Jag älskar det liv vi har skapat. Ja, jag med faktiskt. Vet du vad jag också älskar med det här? Att jag säger att det liv vi har skapat, det är så här, John är ju egentligen inte med längre. Det är du och jag nu som ska uppfostra det här barnet. Ja. Och jag... Du är taggad? Min plan är att han ska exita. Du bara var hem. Jag ska så här långsamt ta över. Så jag har skapat ett rykte om John. Ja, nu ska vi i alla fall börja podda här. Alice, har du förstått att vi ligger etta på listorna? Det är så sjukt. Etta. Det är så jävla sjukt. Det är så fucking sjukt alltså. Men Nu ska vi skvallra och vi har jävligt mycket att prata om. Och den här veckan ska vi prata om singelsnack. Hur det är att vara singel när man är över 30. Hur det är att vara singel när man är tonåring som Alice. Nej men alltså det är så mycket snack nu. Så att jag säger bara in och lyssna nu. För nu är det släppt den här vloggen. Ja, in och följ vår podd återigen. Vad fan hände podden? Så in och gör det. Nu ska vi spela in så vi hörs alldeles strax.
Och nu har vi poddat klart och jag kan bara säga så här, det här har varit så smaskigt det här avsnittet. Herregud, alltså jag känner, du vet, alltså podda, det har blivit så jävla roligt. Alltså nu älskar jag det här. Alltså jag har så mycket att säga om allt, men det har jag väl alltid för sig. Nej men alltså snälla, Alice, det här blev ett så smarrigt avsnitt. Jag älskar det. Ja. Vet vad, jag tycker det är så skönt att jag kan hålla min cliffhanger. Ja, jo tack. Alltså Alice cliffhanger är sjuk. Men jag lever ett singelliv och Klara lever ett mammaliv. Och jag älskar hur vi kan... Jag lever inget mammaliv än, Alice. Varför är det jobbigt för dig att säga? Men det låter som att du lever det roliga livet, jag är tråkig. Nej, du är hela äventyret framför dig. Ja. Ja, det går inte till upp. Och också det äventyret bakom mig. Ja, för vi i alla fall kunna liksom... Jag kan relatera till Klaras singelliv som hon hade pre-Benim. Och jag ska liksom ta facklan. Ja, nej men gud, du tar över facklan och springer nu. Ja. Och jag kollar på och gör så här farväl. Kul Så är det Alice. så här romantisk så, stråk. Ja, som det är spelar. det är Benny som spelar. Ja, Det är Benny och vår dotter som spelar. ska vi ha dubbellikter sen när vi... Ja, gud vad kul. Nej, liksom. Jättekul Alice. Ja, hur som helst, nu ska jag, vi ska bara snacka ihop oss lite här och sen ska vi börja bege oss hemåt. Alice, nu vi ändå går hemåt, oss kollegor emellan. Är det okej att köpa en liten bulle? Ska vi dela bulle? Okej, ska vi köpa Eller en bulle? okej, vi kan dela på en. Jag tänkte det är snart middag liksom. Ja, jag fattar, men jag ska även köpa hem till John. Okej. Det här har faktiskt blivit min lite tradition när jag går hem från podden. De har vaniljbullar på Ingrids bageri. Alltså de är otroliga. Jag kan säga Lillebrors bageri, Ingrids och Bröd och Salt. Bästa bullarna i stan kan jag säga. Oh my god, här ligger de bara vänta på mig. Nej men alltså ni ser ju. Men där är de jag ska ha. Alltså de är så otroliga. Och där är deras kardemumma. De har aldrig smakat faktiskt. Vi går in. Två vaniljbullar. Men vad skulle du säga om din kardemummabulle? Hur är den? Är den stark i tävling eller inte? Den är faktiskt Stark i tävling. Nej, men den kan absolut vara det bästa. Nej, absolut var värd. Tycker inte jag lät. Jo, men den Jaha, okej. Det är en av mina favoriter faktiskt. Jaha, mer än vaniljen. Jag tycker att vi delar halv... Har du tid att sitta utanför för morgonen till te? Ja, har du? Ja. Trevligt. Två vanilj... Vad ska du ha? Jag tycker att vi ska smaka en vaniljbulle och en kardemumma. Se vilket som är bäst. Alltså, jag vet ju vad jag gillar. Du har inte bästa kardemumma. Men jag vill ändå ha två vanilj för jag ska köpa en till John också. Ja. Så två vanilj. Yeah. Och så tar vi en kardemumma då. Yes. Du, det där det där krispet som kom av. lägga med lite. Jag kan ta det direkt i handen här. Det är så gott. Oj, vad gott det här. Jag har inte ätit lunch. Nej men va? Otroligt. Aha. Också i handen. Hjälp. Alltså bullekrisp, fy fan vad gott. Åh herregud, det är bara smör och socker. Ja, Det är knäckt. Vet du vad som ser gott ut när kola-remmen? Kolarem. Alltså den, eller heter det inte så? Knäck? Nej, vad är det? Kola. Ja. Ja, den Den ser helt otrolig ut. är så smarrig. Ta en sån också. Ja. Men borde vi... är brownien okej? Den är jättegod. Jättegod eller okej? Ja, men den är väldigt god. Hur är den i tävling gentemot kardemummabullen? Brownie är bättre tycker jag. Jaha, men varför sa du inte det? Du sa att kardemumma var din starkaste favorit. Nej, men av Det är så. bullarna. Av bullarna. Har du grädde till brownie? Det har jag tyvärr inte. Men Va? det är väldigt saftig. Gud, jag älskar grädde. Kan man få en kant? Ja, kan man få lite en kant? Absolut. Hon bara, ja det är nog ingen annan vill ha. Nej, men vi brukar faktiskt alltid fråga vilket Ah. som man ska kunna välja. Det gillar jag. Det är därför vi älskar att vara här. Ja. Det här blir toppen. Alltså den där vaniljbullen är otrolig alltså. Wow. Hur mycket äter man när man jobbar här? Alltså, Mycket. man blir inte lika sugen liksom. Nej. Fast det där köper inte jag. Jag praoade på ett bageri. Gud vad jag åt. Ska vi köpa te? Ja, te vill jag också ha gärna. Bjuder du mig på det? Ja, det är väl klart jag gör. Jag drar det på poddkortet. Manager. Är det bra Sofia? Ja tack. 133. Vad blir det? 233 liksom. Kommer du ut med te så går jag ut med det här så länge. Alltså nu är man en riktig jävla svenne. Så fort det blir sol så sitter man ute och bara gud vad härligt. Man bara det är pisskallt, vad fan menar jag? I tävlingen är det alltså en kardemummabulle där. Två vaniljbullar, en kolasnitt Alice. Oj jävlar vad gott här. Den här.
och en brownie och varsin te. Det blir jättetrevligt. Gud vad mysigt. Mysigt älskling. Nej, kardemummabullen jag är inte såld. Jag är såld. Nej. Det här var ingen höjdare för mig. Den var inte heller varm. Nej, det var en nybak. Och den var inte färsk. Jo, det var. Jag behöver en te emellan för att få ut smaklökarna nu, du vet. Gud vad du roastar. Ja, nej men jag är inte... Jag är ledsen. Nej, men jag kommer prata med henne här inne. Okej. Jag kommer prata med henne och säga att den där... Det är Det den är ska vi... verkligen den som skulle gå tillbaka in och kritisera deras kardemummabullar. Nej, men jag kommer nog bara säga... Jag säger det här som en vän. Kardemummabullen. Nu är jag jättenyfiken Inte en höjdare. på vanilj. Ja, då tar vi den. Så. Oj. Men gud, den är helt stenhård. Nu är jag besviken. Ska vi be dem värma den? Men vad händer? Vad menar de? Men det är slutet på dagen. Ta den där då. Jag vill ha mitten typ. Jag med är så avis att du fick... Men ta den då älskling. Du är gravid. Nej! Nej, det här var ingen bra bulldag om idag. Åh, den här var god. Jag fattar vad du menar. Wow. Den är helt hård. Jävlar vad god den var. Nej, jag måste ta ett snack med dem. Jävlar vad god den var. Alltså, den är ju jättegod. Men jag kan säga så här, Alice. Du måste gå hit igen. Det är på söndag. Vet du, det gjorde jag och John en gång. Ja. En söndag. Så tog vi en solig promenad hit och satt här och drack åt frukost. Den här vaniljbullen brukar vara 20 av 10. Men som ni ser här, den är liksom torr idag. Jag vet inte vad som händer. Den är ute. Va? Den är ute. Gör du? Mm. Jag är så ledsen att du inte fick smaka den i sin bästa form. Ja, 9 dagar. Ja. Ja, det är dags för kolasnitten. Så sista. Okej, upp till bevis för den här lilla kolasnitten. Den ser inte så mycket ut för världen, men man vet ju. Oj, man vet, det här gillar jag också, att den är seg när man bryter den. Det gillar jag. Här. Skål. Kolasnitten. Oj, vad god den var. Den här var bra, du. Åh, herregud, den är liksom salt och söt. Åh, vad gott. Oj, oj, oj. Den här är 10 poäng. Wow. Och det var ingen torr kaka, för du vet, torra kakor, då blir man nästan så här i käften. Förstår du? Här blir man inte det, för den är saftig. Upp till bevis. Här får du. Åh nej, två kameror. Får jag den där lilla klutten bara? Du får mer, jag hade bara en hand. Tack då. Oj, den är saftig, Alice, Ja, det den ser är man. riktigt saftig. Oj, Den här oj. pitchar hon in för oss. Hon vilken pitchar mycket även in större kardemumman och det gör mig orolig. Skål då. Men det här var jag inte såld på. Alice. Det här smakar som en nyttig grej med bär. Nej, inte nyttig, absolut inte. Men väldigt mörk choklad. Jag älskar den här. Jag måste prata med henne. Nej, gillar inte alls. Jag tycker inte det smakar choklad typ. Jag tycker det känns som den är gjord på typ tranbär. Nej, det här var inte heller en favorit. Vaniljbullen och kolasnitten. Det är det jag säger. Du, jag måste säga. Kardemumman. Nej, den var torr. Är det sant? Och brownien. Nej. Inte? Men vaniljbullen Ja, då får och du stå kolasnitten. Då får du stå fast med den då. Men du, kolasnitten tycker jag ni borde sälja in mer. Den var 10 av 10, det kan jag säga till dig. Du bara, ja. Nej, men det skulle... Tack. Jättegott. Du, tack som fan. Hej då. Hon tog det bra, Alice. Så nu är jag tillbaka hemma och fixat för kvällen. För nu ska jag och John ut och äta. Igen på Raw. Alltså vi äter som sagt där hela tiden. Men innan vi sticker iväg nu så vill jag bara visa de här smyckena från Edblad. Och det är ju de här eleganta stenörhängena och det här halsbandet. Alltså hur fint är inte den här looken? Nej, men alltså jag älskar det här. Så hörni, det var faktiskt allt från mig och Edblad den här gången. Glöm nu inte min kod och den gäller som sagt i Edblads fysiska butiker men också på deras hemsida. Och som sagt, passa verkligen på nu för koden kommer inte ofta och nu är den här och det finns så mycket fint inne. Så var snabba nu, allt är länkat i beskrivningen som vanligt. John tjatar på mig nu att jag är sen så jag måste bara sätta på mig och sen ska vi till Raw som sagt och käka och ni har hängt med där innan. Så jag passar på att säga tack och hej, vi ses snart igen. Glöm inte att jag älskar er och glöm inte koden nu hos Edblad, allt är länkat i beskrivningen.